Efter en väldigt stark säsongsinledning så har ni ju nu idel oavgjorda och nu två förluster i rad efter att inte haft någon tidigare. Vad är din spontana analys av det nu direkt efter match? Ja, men det är en väldigt tung känsla just nu. Jag tycker vi gör en bra första halvlek och jag tänker faktiskt att vi får göra det mål. De ska nog komma, men det lyckas inte idag, så det är väldigt tungt just nu. Vad är din analys av första halvlek då? För ni ligger ju under med 1-0 rätt tidigt. Ja, men vi kommer till de lägga. Vi får bara nya mål. Så om vi bara är mer effektiva så står ni ju 3-0 i första halvlek, tycker jag. Men ja. Och du drog ju på en väldigt fin balja själv i första halvlek. Kan du ta oss igenom målet? Nej, men jag tror vi vinner den på egen plan. Och så driver jag bollen lite, passar Pippo. Så tror jag vi kommer fram till en läge och den kommer tillbaka till mig. Fordi vi hittar en forsvar. Så skjuter jag med vänster. Så går den i mål. Ni gick ju in i halvtid med ett oavgjort resultat. Mm. Hur gick snacket i omklädningsrummet? Nej, men det var okej, positivt faktiskt. Vi tycker vi har en bra första halvlek och vi ska bara köra på. Mer än rig, vi tänker att de är lite trötta nu, så nu kör vi bara. Så er det vel lidt dumt, som kommer ud med energi og kører på os i stedet for. Ja, så det var egentlig så godt. Ja. De gør jo 2-1, og derefter 3-1. Hvad er din spontane känsla når 3-1 er sat? Nej, men jeg tror, jeg blev lidt chokeret. Jeg havde ikke set den komme, at vi skulle komme ned med 3-1. Men det, jeg tror, jeg fik aldrig en bra känsla på i anden heller, ikke faktisk. Altså, det kändes som, at vi vil gerne, men vi kommer ikke frem til nogen ting. Så nej. Hvad beror det på då? Jeg ved ikke. Det kjennes ikke som, vi hitter nogle løsninger, eller er helt klar, hvad vi vil. Men nej. Vi får analysere på det hjemme og gå til os selv og se, om vi kan se, hvad vi kan gøre bedre. Samtidig så sætter ni 3-2, når det er 10-15 minutter kvar. Mm. Og sætter på en stark slutforsering ändå. Mm. Vad är det som gör att ni inte får dit 3-3 så att säga? Det är svårt att säga. Alltså, vi försöker med de långa bollarna och komma på andra bollen också, men det lyckas bara inte. Alltså, det är ju alltid man försöker till slut när de leder med en, men det lyckas inte idag. Och också två förluster nu i rad. Mm. Vad är känslan inför Hammarby borta nu nästa vecka? Nej, vi måste bara gå till Israel som jag sa för. Og så kommer til næste match med endnu mere reneri og forsøger at gøre det mål, og så skal vi gå på semester med en bedre chance, end vi har i dag. Forhåbentligvis.